blir det att man vill se hur hon rör sig en gång. Ja. Ja, men det har man ju inte tid med. Nej. Så då ska man försöka få någonting av det. Ja, visst är det så. Där, Vi ska helst lasta sig själv. Ja. på alla stora. Jag var och hämtade den lilla fettisen Tingan. I moster, det var Elsa. Det var stora. Ja, det var inga småklingar här. Nej. Det verkar som att det ska vara. Ja, Den är hon stor och käkar. och de gillar ju som vidare om den andra fick åka iväg och skärsåga. Vi har ju inte, men in i stallet och åt ni. Inte så de har döm, men de ska på dem. Ja. Det är ju så att man egentligen har 3 där man har liksom stall. Ja. Man tar det med oss. Det är bra. Så fick hon lite frukt här. Ja, men det är och för att nog till gång. Man behöver ju bara ha det. Nu ska jag jobba. Du snurrar på mig. Ja, alltså det går liksom. Nej, jag har aldrig tagit bättre cykel. Hon är ju inte lika stark som den här jobben. Nej, precis. Nej, så jag... Det var det här med trön. Jag ska titta på dem. Ta med ett grässtrå. Ta med något grässtrå. Så det är första hästen som vi har tagit hit som inte reagerar på vatten och båtarna. Ja, just det. Det går båtar Ja, förbi. så det brukar ju vara. Det är inga strömmar och sånt emellan där då. Den är ju med i alla fall. Ja. Har en mycket det finns det. Det är ju byggningslöst också. Ja, ja. Det är så. Jättebra. Bra på träning. Så gör man. Kompetens. Jättebra. Inte än i alla fall. Man kan rätta på lite på det. Jag tycker också på mig att jag Oj! Och halvhals på benen upp. Perfekt, jättebra. Där ja, och så blir det man sträcker upp det hela vägen. Jättebra. Så, och så snett igenom. Säger det bra. Och så lyfter jag upp. Där ja. Sträcker upp dig och benen om. Jättebra. Ja, men där blir det så. I andra faser. Och då är det så att Helena Gustafsson och Tora Rydström håller sig beredda för sista spelning.